Hörni, hej på er och välkomna tillbaka till kanalen, den här pizza-challengen. Idag står jag här med ingen mindre än... Silver! Exakt! Hej! Ja, precis. Varmt välkomna ska du vara till pizza-challengen, där vi bjuder in kända YouTubers och profiler och bakar pizza tillsammans med dem. Och målet som är satt är att ta reda på vilken YouTuber gör den bästa pizzan här i Sverige. Såklart kommer vi ha kul och prata en massa under tidens gång, men dagens gäst är ingen mindre än den ödmjuke, roliga och något smått galna Zennifer. Hon driver både en väletablerad YouTube-kanal och ett Instagram-konto med inriktning på lifestyle, mode och en hel del mysiga mukbangs. Så vi välkomnar henne in till kanalen, för nu sätter vi igång. Är du redo? Jag är redo. Exakt, så nu så ska vi bara ta och göra lite olika pizzor. Vilken typ av pizza har vi valt idag, Zennifer? Jag vet inte riktigt vad den heter, men det är en bianco. Pizza bianco, exakt. Pizza bianco med lite chèvre. Päron, valnötter, rucola och honung. Gott, det vet ni också att det kommer bli. Jag kommer ha något allmänt svamp och grejer som jag har till. Hur som helst, degen här som ni ser framför har vi gjort dagen innan, eller gjorde igår, och nu gjorde vi så här. Precis, och den deg vi ska göra idag kallas en kalljäst deg, vilket betyder att vi kommer att behöva göra denna dagen innan själva pizzaskapandet. Så i en blandbunke blandar vi egentligen bara mjöl, jäst, salt och vatten. Sen knådar vi bara ut degen tills den är slät, antingen i maskin eller för hand. Och det vi är ute efter är att göra degen elastisk, det vill säga att vi arbetar ut glutenproteinet i degen så att degen till slut känns lite så här spänstig av sig. Därefter delar vi bara degen i två, rullar ihop dem till små fina bollar och lägger dem i varsin mjölad skål. Som vi sen bara plastar och ställer in i kylen över natten och kalljäser dem. Exakt, det var inte så svårt. Nej, eller hur? Enkel pizzadeg, gör hemma, nu vet ni hur man gör det. Så, fråga nummer ett, har du gjort pizza innan? Ja, men kanske inte så här. Jag har ju inte gjort en egen pizzadeg. Nej. Utan jag har ju köpt hem pizzadeg. Ja. Lagt på lite tomatsås och ost typ. Oj, det gjorde jag liksom. Ja, men det funkar och det har jag också gjort flera gånger. Men är du taggad för att göra den här lilla? Jag är så taggad. Härligt. Frågan är då bara, kallar man dig för Zennifer eller Jennifer? Mina kompisar säger ju Jennifer såklart. Mm. Men på alltså, YouTube och sociala medier sammanhang är det ju Zennifer. All right. Mm. Då kallar vi dig Zennifer för dem nu, eller hur? Ja. Så här, vi gjorde en video på din kanal inte för så länge sedan, eller hur? Ja. Där vi lagade lite, vad lagade vi för någonting? Sushi tacos. Sushi tacos. Så om ni inte redan sett det så kika in den efter den här videon. Jag länkar såklart den i beskrivningen. Så okej, nu över till pizza. Hur bakar man pizza? Hur tror du, har du sett pizzabagare göra detta innan? Ja, det är klart jag har. Men... Så ska vi göra att du ska undervisa mig istället? De gör ju något sånt här, de snurrar ju runt liksom. Ja, det är... Woo! Jag kan inte göra det. Men okej, jag... Vi börjar så här. Vi börjar med att platta ut den bara lite grann så här. Och sen ska man bara... Exakt. Sen så lyfter man upp den och så bara man låter gravitationen göra sitt. Exakt. Så där. Okej. Okay. Och sen tycker jag personligen bara, man trycker inte här ute. Man håller lite så här. Så den går inåt i liksom. Okej. Okay. För då får man en fin liten crust. Men den går ju sönder då. Nej, det går inte sönder. Nu kommer man låta elasticiteten i degen att bli mycket större och härligare. Känns det bra eller? Ja. Yeah. Härligt. Så bra! Nej, men det är bara för att jag har gjort det flera gånger, det har inte du gjort ännu. Hur snurrade du den? Ja, den här mönstret. Rup, rup. Aha. Samtidigt som jag snurrar. Rup, rup. Hur känns det att vara en influencer? För det är så du vill bli bemärkt som, eller hur? Ja, eller alltså, jag vet inte hur mycket jag influensar eller påverkar. Men det är ju liksom ett ord för att så här, sammanställa att jag håller på med YouTube och Instagram. Liksom. Ja, exakt. Och vilken är din primära kanal tycker du? YouTube. Vi ser det. Ja. Varför det? Jag började ju där 4 år sedan liksom. Mm. Och sen... 4 år? Jävlar, har du varit med så länge i gamet? Ja. Nej, på riktigt. Ja. Vad härligt. Men jag har ju typ jobbat med det officiellt i kanske 2 år. Mm. Men intresset började 4 år sedan. Och sen har det väl liksom blivit att jag automatiskt hamnar på Instagram då. Ja, det är klart. Ja. Man övergår till en annan plattform så fort det kommer upp liksom. Ja, men exakt. Kommer du ihåg i början när Instagram var så här? Ja. Riktigt nytt, färs som en liten baby små. Innan den blommar ut och blev som det blev. Åh gud. Ja. Det var som med Facebook, kommer du ihåg det också? Facebook var ju världens grej. Ja, i början där. Vad spelade du? Farmville också. Ja. Där, du vet vad han farmade, en farm. Heter så farmade. Farmville. Ja, jag vet inte. I alla fall. Och sen så, inga vuxna var ju med på den plattformen då. På den tiden. Det var bara barn. Visst var det så? Och så fort, jag kommer ihåg, och min mamma addade mig och bara, nej, ska ni inte bekräfta. Jag kände bara, men det här är unga som ska göra det. Då snackade jag bara så här, vad kan jag varit i? 14 års, 13 typ. Ja, jag tror det. Var du likadan eller var du en ja, bättre... Ja, alltså det var, jag var förmodligen. Det känns så helt, förlåt mamma. Jag menar alltså man chattade ju där med sina kompisar, ja. Laddade upp lite statusar exakt. Och vad man nu gjorde. Ja.
Det är en jävligt flummig plattform också, tycker jag. Ja, alltså vad använder man ens Facebook till idag? Typ? Exakt, det är bara de vuxna som är det. Ja, jag använder det typ för att söka upp personer. Typ. Ja, stalk. Det var en röd flagga för stalk och varning, absolut. Om du skulle få en komplimang som verkligen går in i djupet och känner att det här var en fin kommentar, vad hade det varit? Okej, jag vet inte. Jag får så många fina kommentarer hela tiden faktiskt. Mm. Jag är väldigt lyckligt lottad med det. Men alltså det man får höra väldigt ofta är typ sluta inte med det du gör för att du är så duktig. Och det är klart att det känns ju där inne. Det är klart. Det är så här, man blir bara glad när man hör de här härliga kommentarerna. Ja. Man blir liksom en... Att man får höra att man är äkta typ. Exakt. Det är fint. Ja. För det är många så här tv-profiler som, tolkar mig rätt nu, men alltså många sätter upp liksom en roll. Alltså de sätter på ett skådespeleri när en kamera står på. Som youtuber / instagrammer / ja, men jag tycker inte vi gör det. Nej. Vi känns, eller jag upplever i alla fall som att de flesta jag ser på YouTube känns verkligen real. För de du träffar också, du känner ju ja, de är exakt samma sak. Precis. I verkligheten. Ja. Det tycker jag är himla mysigt. Faktiskt. Är det klappen för att sätta igång kameran eller? Nej, men man ska mjölpa händerna. Ja, exakt, det stämmer. Nu kör vi. Okej, hur blir man en influencer då? Vad är dina liksom, tips och tricks? Till kanske så här, de som vill bli influencer. Alltså så här, det jag har märkt på framförallt Instagram är att man genererar många följare genom att ha ett ögonfallande, alltså så här, ett skönt flöde för ögat. Okay. Typ. Alltså matchande toner, alltså färgscheman eller en speciell livsstil typ eller... Lite estetiskt. Kan man säga att det ska vara OCD-vänligt? Är det ja. Rätt term? Eller? Ja. Okej, det ska vara OCD-vänligt. Jag vet att jag är det. Jag vet att du är det. Den där senast jag var hemma hos henne och lagade den här sushi-tacon. Allting var så här precis. Hon la upp knivar liksom så här. Dutt, så här vindruvor. Läggda exakt som de skulle vara. Ja. Så jävla kul. Ja, men det är skönt. Ja, men det är med all rätt. För hjärnan. Ja, det håller med om. Det är det. Men sen typ att vara väldigt positiv och... Alltså uppdatera mycket, alltså börja med YouTube, det är ju många som gör det och efter ett tag så alltså, ger det ju resultat. Ja. Liksom. Det är mycket hårt arbete också, folk ser ju inte det, alltså, nej. Alltså ni lägger ner otroligt mycket tid på det. Ja, eller vi. Ja, vi lägger ner otroligt mycket tid på det, absolut. Och så är en video att producera det, kanske för er att titta, tar kanske en 10-20 minuter, exakt. Medan att göra den. Det tar ju betydligt längre tid. Ja. Vi snackar liksom timtal. Alltså 7, 8, 9, ibland 2 dagars arbete ja, att göra exakt. En video. Jag skulle säga att det är perfekt size för en pizza. Tycker inte du det? Jo, definitivt. Perfekt. Då ska vi egentligen bara lägga på lite pålägg och så. Men innan dess tänkte jag också fråga dig. Influencer, ordet influencer. Ja. Det är ju väldigt diskuterbart. Ja. Just nu. Många ser inte nödvändigtvis ner på det. Men många känner att det är en term som många inte vill förknippas med. Ja, vad exakt. Känner du där? Jag känner typ inte att jag är en influencer. Eller jag känner inte att jag har rätten att använda det ordet. Nej. För att jag tycker inte att jag påverkar på ett bra sätt. Fast det här låter lite konstigt. Nej, men du påverkar på ett bra sätt. Du, ger ju, du pratar liksom om ämnen som är väldigt aktuella för personer som såklart. Följer dig. Liksom. Såklart. Jo, men på ett sätt är jag väl det. Men jag tänker, alltså influencer tänker jag typ... Alltså personer som dagligen peppar med kanske så här feminism eller body positivity eller politik eller lev ditt bästa liv och alltså mycket sånt. Och jag önskar att jag var en sån person, men jag tror bara... Du är väldigt positiv att ha dig. Jo, jag är det. Men jag borde typ egentligen använda min plattform till mer sånt, tycker jag. Det borde jag kanske också ta och göra. Måste prata lite mer politik på den här kanalen. Skippa matlandet. Jag är så dålig på politik, det är därför. Alltså det blir ju inget. Det är okej att vara det, för det är jag också. Ja. Hur som helst, vi tar och linear upp de här grejerna nu. Nu tänker Maja, du får bygga din pizza precis så som du vill. Ja. Och jag bygger min pizza precis så som jag vill. Helt ärligt vet jag inte vad jag ska göra. Men okej, vi sätter igång Maja, så, vad tar det du känner för? Och tänker. Vad ska man ha som istället för typ tomatsås? Ska man bara göra? Eller ja, alltså du kan använda crème fraîche också om du vill. Jag har en till bord här inne. Jag fixar lite fallat. Pizza bianco betyder ju pizza vit. Exakt. Ordagrant. Så att crème fraîche, exceptionellt till att lägga på pizzan. Jag kommer också ha crème fraîche på menyn såklart.
Så ni får bara kopiera mig rakt av nu. Så jag kommer att linea ut lite här. Vill du ha en sked kanske? Jag tänkte kolla hur du gjorde. Det är bara att jag tar här. Och så linea ut lite crème, de la crème fraîche här. Vad crème fraîche kommer att göra är att den kommer att ge lite syra. Kommer också skapa några krämigheter som jag vill ha på pizzan. Istället för tomatsåsen. Och det tycker Filip om väldigt mycket i alla fall. Så du ska få lägga upp den här nu. Du bara trycker under så här. Det är det första gången du gör pizza bara ordentligt, eller hur? Såja, såja! Nej! Jo, en till. Åh, jävlar! Nej. Jo. Det var lite mjöl på mig. Ja! Perfekt! Där ja, så ska det se ut ungefär. In the house. Hör du, hur ser en dag ut i ditt liv? En dag i mitt liv. Ja. Okej, jag har ju... pizzabagare. Pizzabagare ibland. Nej, men jag har ju ett eget kontor. Eller ett eget, men... Vad sa du? Det är rätt nyligen det kom... Ni började använda. Ja, exakt. Jag sitter ju där tillsammans med... Gud, hur många är vi? Fyra, fem andra. Ja. Vilka då? Antonio Mandir. Mm. Armin Choric, Joel Wetzel, Nicky Härnestig. All right. Och där sitter vi och liksom jobbar tillsammans typ. Alltså nu, Antonia har ju hennes coordinator och klippare där. Mm. Men jag har ju hyrt min egna plats. Så där sitter väl jag och jobbar, svarar lite mejl, planerar lite videos, redigerar eller ja. Vissa dagar är jag här och bakar pizza med dig liksom. Ja. Och andra dagar så är du ute på stan och vloggar. Ja. För att din kanal den är väl uppbyggd på så här, ja men vloggandet brett, så här, den är väldigt, din lifestyle kallas är din genre. Ja. Eller hur? Ja men exakt. Och hur skulle du fått beskriva det som, om du fick beskriva din kanal, vad har du berättat om den då? Svåra frågor eller? Verkligen. Kommer det bli korsförhör det här? Ja, det här är korsförhör. Gud, vad gör jag på min kanal? Ja. Alltså jag vloggar ju, så att jag är ju definitivt en vloggare. Ja. Och jag, det är ju mest typ om ja, men mitt liv, min vardag, alltså lite sånt tråkigt. Nej men det är ju inte det för folk. Som alla andra gör. Varför tror du att folk så här tycker om att kolla på just vloggar? Nej men det är ju det. Det är, alltså jag älskar att titta på vloggar. Det är ju min favoritgrej. Liksom. Och mukbangs har jag förstått att du tycker om också. Jag älskar mukbangs. Vänta, nu måste jag ha en skärbräda. Ja, det kommer här. Så här, jag tänker att jag ska ha lök, crème fraîche, portabello, lite mozzarella. För hel ost är ju faktiskt rätt viktigt. Och sen även toppa med rucola. Men det skulle du också ha, eller hur? Ja, men jag funderar typ också på att ha lite lök på mig. Ja, men det är klart att du ska ha det. Jag lägger den här då. Ja. Gud, vad fin din blir på en gång. Tack. Vad är hela friden liksom? Ja, absolut. Men titta, har ni sett hennes knife skill stå här? Gud alltså, det här är klockret. Det borde bli kock kanske. Nej, åh gud, vad bra det blev där. Ja, men det får inte akta min hand. Nej, men gud, vad bra det var. Okej, men jag kör in den här så länge när det gör ett alls. Jag väntar ett tag till. Oh, det där. Var det fint? Det var jättefint ju. Och valnötter tar man ju på efter. Nej, det vet jag inte då. Jag har aldrig kört en valnötter på en pizza. Jättegott. Ja, då tar man på det efter. Okej, men då har jag åker in i ugnen, eller hur? Ja. Boom. Då medan vi väntar här nu så tänkte jag höra lite med dig. Vilket är ditt bästa matminne? Men alltså, det är en så svår fråga. Vi ser det. Men... jag har ju alltid bra matminnen inne på Beirut Café. Beirut Café? Är det i Stockholm eller? Ja. All right, ja där ser man. Varför är det så jävla bra matminnen där? För det är alltid så god mat och jag och min familj beställer alltid in så här avsmakningsmeny. Ja. Så får man in massa små, vad heter det? Mese. Ja, smårätter egentligen. Vad säger du? Smårätter. Ja, exakt. Mm. Så där har jag alltid bra matminnen. Boom. Ja, men det, visst är det så mycket mysigt också, för det är sharing där, antar jag. Ja, eller exakt. Och det är det som jag tycker är det bästa med matlagning, att man så här kan sitta ner kring ett bord, man kan ta in massor av olika smårätter, man delar allting tillsammans. Exakt. Det tycker jag är fin matlagning. Så mysigt. Eller hur? Ja. Jag tror din pizza är klar nu, eller? Nej! Nej! Oj, oj. Nej! Problem, eller? Wow! Wow, vad snygg den blev! Tada! Kolla! Woo! Hur fin var den inte? Verkligen, jag håller med om. Och då sänger jag in min så länge också. Nu bara gå in, pang på bonsen. Så. Vad snabbt det gick för dig. Ja, men jag har gjort det lite fler gånger än du har, eller hur? Men här har du kollat in. Ja, den ser faktiskt asgod. Ja, den ser faktiskt fruktansvärt god. Jag är lite avvist för att inte jag gjorde något liknande. Attans, nu ska vi bara toppa upp de här rackarna. Och sen så...
Är vi redo för att konsumera pizzan? Tror du jag hade gått vidare i Sveriges mästerkock med den här pizzan? Absolut. Du hade nog vunnit hela tävlingen till. Jag hade förmodligen inte gjort det för att jag har... Nu är du är för kritisk mot dig själv. Men det måste jag vara. Den ser jättegod ut. Tack snälla, det gör din också för det. Ja. Hörru, om du fick bestämma, nu är som sagt pizzorna klara som ni kan se. Mm. Men jag har lite frågor kvar till sen ifrån dig. Okej. Fråga nummer ett. Om du fick avgöra så här, vad det innebär framgång för dig inom sociala medier, inom liksom YouTube-världen, Instagram-världen, Facebook-världen, hela den biten? Oj. Det är en svår fråga. Det är det. Gud, framgång. Mm. Ja, men typ att man har uppnått sina mål kanske som man har satt. Vad är ditt senaste mål? Mitt senaste mål? Ja, alltså det kan ju vara... Nu tog du en roll igen då. Jag blev sugen på det, jag blev sugen också. Nej, men det kan ju vara allt från små mål till stora mål. Typ. Mm. Alltså, mitt mål jag har nu är väl typ att jag ska få 100 000 prenumeranter på YouTube. Ja. Det kommer att komma inom några månader. Ja, men exakt. Eller att ja, men man ska kanske släppa en klädkollektion eller att man får starta något eget. Eller, alltså det kan ju vara att bara att man når sina mål tycker jag är framgång. Ja, det, jo, gud, det var jättebra. Ja. Helt rätt. Det är verkligen så. Men det svåra upplever jag då när man väl når sina mål. Mm. Vad gör man sen? Man sätter nya. Exakt. Det är, annars så kommer man ner i depression och man känner bara, vad gör jag med mitt liv nu? Typ. Nej, man fortsätter sätta nya hela tiden. Håller med dig, 100%. Okej, min fråga nu också till dig är, berätta någonting som vi tittare och jag inte vet om det. Oj, nu måste jag tänka lite, för jag klura på den? Absolut, absolut kan vi göra. Jag kan berätta vad jag gjort så länge med den här. Mm. Så jag har gått på med citron lite grann för att komma med på den här rackan och så lite rucolablad. En klassisk pizza, Bianco, och sen är för du toppar med dina... Vad toppar jag med? Ja, vad toppar du med? Valnötter, rucola, honung och crème fraîche. Honungen kommer göra toppen, jag lovar. Det kommer vara och olivolja. Just det, olivolja också. Mm. Ska vi ta och smaka eller? Ja. Absolut, vill vi börja med din, absolut. Okej. Okay. Så det är bara till att choppa upp. Jag har tyvärr ingen pizza slicer, så det får bli en sax slicer istället. Det är jätteskönt. Tycker du verkligen det? Ja. Jag gillar väldigt starkt dina små knoppar. Ja. Brukar du klippa rakt igenom eller slice upp? Jag slicer upp det om du vill. Okej. Okay. Trots allt vi som ska äta det här, hörni. Jag tänkte säga att det är ett recept i beskrivningen, men jag tror att ni förstår hur man gör det här, eller hur? Degen såklart lämnar jag i beskrivningen, men utöver det så... Men alltså, wow. Okej, de här. Päron, chevre. Vad mer? Kom igen. Päron, chevre, bianco, honung, rucola. Lök! Skål! Skål. Pizza. Är du? Mm. Oh, vad god. Den var god. Jag gillar såna här söta saker liksom. Med päron, honung. Jag bara fortsätter att göra. Mm. Det här ska du vara stolt över. Tack. Mm. All right, så ja, då är min fråga nu. Återigen, har du klurat ut det? Vad är din, inte hidden talent, men någonting som inte vi vet om det? Ja, men jag vet inte om så många vet det här, men jag har ju faktiskt sökt till Idol. Va? En gång i tiden. Nej, på riktigt? Jag gillar ju att sjunga. Va? Ja. Det visste jag faktiskt inte. På riktigt? Ja, men jag gick ju inte vidare för att jag var väldigt ung och ja. Jag hade väl inte alla kvaliteter liksom. Nej. Men ska vi söka igen? Nej, jag tror inte. Jag tror inte jag vågar. Vet du vad, gör en YouTube-video om att du söker. Då vågar du. Ja. Eller hur? Då plötsligt så vågar man göra det. Ja, men kanske. Vi får se. Ja, jag ser fram emot i alla fall. Tycker ni att ni får söka till Idol? Skriv en kommentar 100%. Hörrni, nu tar vi smaka min pizza tycker jag. Så här har du den, rackaren. Tack. Här har vi svamp, vi har kanfärg, vi har mozzarella, vi har lök, vi har olivolja och rucola. Skål då. Nu hugger vi in. Oj, den är jättegod. Vad härligt. Den här är raka motsatsen till din. Din är ju söt och härlig och så här fruktig. Min var syrlig. Exakt, min var väldigt, väldigt syrlig. Kanske lite för syrlig. Nej. Nähä. Det var spännande med citron på pizza faktiskt. Vi ska äta upp det här va? Ja, absolut. Vi ska äta upp det här. Hörni, tack så mycket för att ni har kollat på idag. Tack så mycket Senny för att du ville gästa och laga pizza challenge med mig här. Så kul. Härligt. Är det någonting du vill säga till tittarna?
subscribe to my channel. Exakt, gå in och subscribe på Zenifers kanal. Och jag länkar såklart den i beskrivningen. Vi gjorde dessutom också en sushi-video där som ni inte kan missa. Vi säger väl tack för oss. Och så säger vi pizza. Ta hand om er så ses vi i nästa video. Hej då, hörni. Hej.